Välkommen till det här kyrkorummet på Mariagården som vi kallar Skeppet. Långfredag och korset är temat. Vi sjunger psalm 45. Jag läser ur Lukas evangeliet. När de förde bort Jesus hejdade de en man från Kyrene som hette Simon och som var på väg in från landet och lät honom ta korset på sig och bära det efter Jesus. En stor folkmassa följde med och kvinnor som sörjde och klagade över honom. Jesus vände sig om och sade till dem: Jerusalems döttrar, gråt inte över mig. Gråt över er själva och era barn. Det kommer en tid då man ska säga: saliga de ofruktsamma, det moderliv som inte fött, och det är bröst som inte har gett di. Då ska man säga till bergen: fall över oss. Och till höjderna: dölj oss. Ty om man gör så med det gröna trädet, vad ska då inte ske med det förtorkade? De förde också ut två förbrytare för att avrätta dem tillsammans med honom. När de kom till den plats som kallas Skallen korsfäste de honom och förbrytarna, den ene till höger och den andra till vänster. Jesus sa: Fader, förlåt dem, de vet inte vad de gör. De delade upp hans kläder och kastade lott om dem. Folket stod där och såg på. Rådsmedlemmarna hånade honom och sade: andra har han hjälpt, nu får han hjälpa sig själv, om han nu är Guds messias, den utvalde. Också soldaterna gjorde narr av honom. Man gick fram och räckte honom surt vin och sa: om du är judarnas kung, så hjälp dig själv. Det fanns också ett anslag ovanför honom: det här är judarnas konung. Den ene av förbrytarna som hängde där smädade honom och sa: är inte du messias? Hjälp dig då själv och oss. Men då tillrättavisade de honom den andra: är du inte ens rädd för Gud, du som har fått samma straff? Vi har dömts med rätta. Vi får vad vi har förtjänat.
men han har inte gjort något ont. Och han sa, Jesus, tänk på mig när du kommer med ditt rike. Jesus svarade, sannerligen, redan idag ska du vara med mig i paradiset. Det var nu kring sjätte timmen. Då blev det mörkt över hela jorden ända till nionde timmen. Det var solen som förmörkades. Förhänget i templet brast mitt i tu. Och Jesus ropade med hög röst, Fader, i dina händer lämnar jag min ande. När han hade sagt detta slutade han andas. Officeren som såg det som hände prisade Gud och sade, han var verkligen en rättfärdig man. När folkmassan som samlats där som åskådare hade sett vad som hände vände de hemåt och slog med händerna mot bröstet. Men alla hans vänner och bland de kvinnorna som hade följt med honom från Galileen stod på avstånd och såg allt sammans. Vi sjunger psalm 143. Vi ber, helige Gud, tack för att din sons död på korset har räddat oss från den eviga döden. När ångest drabbar och vi frågar varför du har övergivit oss, bär oss genom mörkret till ljuset i ditt rike. I Jesu namn. Amen. Så får vi be Herrens bön, vår Fader. Vi ber. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran, i evighet. Amen. Ta så emot Guds välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giv er fri. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen.